Hej på er! Jag tänkte bara säga att jag åkte buss. Jag åkte buss till Stenstull och jag åkte buss hem. Och jag var inne på Åhléns. Och jag vill bara säga att jag är så himla stolt över mig själv. Jag ska åka buss imorgon igen. Så jag måste öva lite också. Men ni får en jättebra natt, eller jättebra kväll. Så hörs vi. Och jag ska lägga in massa bilder. Så fortsätt med era trevliga kommentarer. Puss!